And representing Sweden from Sverige, Per Järrell och Jon Persson. Umpires on table number two are Croatia's Dragomir Marinković and Zdenko Andrasević. On table number two, representing Belarus, Pavel Platonov, and from Russia, Kirill Skachkov. And representing China and the reigning world champions, Xu Xin and Fan Zhendong. Umpires on table number two are Sweden's Ingrid Bogren and Anders Henriksson. And lastly, on table number four, from Korea Republic, Jang Woo-jin and Jong Yung-sik. And they will be playing against Poland's Marek Badowski and Patrick Satovka. Umpires on table number four are Rebecca Bergfeldt of Sweden and Park Jong-hyuk of Korea Republic. Ja, gott folk, därmed är spelarna introducerade och vi är redo för dubbelfest. Christian och Mattias Karlsson, vårt internationellt sett mest framgångsrika dubbelpar på bord nummer ett. De är tätt följda, även resultatmässigt, av Per Järrell och Jon Persson, som har en prototitel under bältet tillsammans. Tjeckiska öppna 2015 var det Per Järrell och Jon som tronade högst upp på prispallen. Återstår att se om de kan betvinga Indiens Ghosh och Desai, som tidigare spelade för Falkenbergs BTK i pingisligan. Och på bord nummer ett ställs alltså Christian och Mattias mot Landrieu och Laurence från Frankrike, osidat par. På bord nummer tre har vi ju några hedersgäster, kan man säga. Världs två, världs tre, Xu Xin, Fan Zhendong. Oh!
då. Thank you.
Okay.